Hej och välkomna, Peter är här och detta är Byd Atto 3. Den bydbil som jag tror är företagets bästa chans att ta sig in i Sverige. Med det så har man ju också en hel del att bevisa. Det är en kompakt SUV och vi börjar just med design och form. ...4,46 meter lång. Lite längre än Volvo EX40. Någon centimeter bara. Den är 15 centimeter längre än Kia EV3 som faktiskt också med rätt batteristorlek är en konkurrent. Och den är ungefär 3 centimeter kortare än Skoda Enyaq. Jag skulle nog dock säga att Tesla Model Y kanske är den konkurrenten som är farligast om man kollar på priset. Ja, vi får se vad vi resonerar oss fram till. Det här inslaget presenteras i samarbete med Laddbox-killarna. Helhetslösningar för laddning av elbilen och energilagring till villan, i bostadsrättsföreningen och på företaget. Alltid med transparenta priser, egna certifierade elektriker och kort installationstid. Du hittar din laddbox på laddboxkillarna.se. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Utseendemässigt så ser vi då en blå, nästan grundblå. Det är den som ingår i priset. Vill vi ha svartvitt, grått eller ljusblått får vi köpa till det för 10 000. Det är egentligen det enda tillägget utöver dragkrok vi kan göra. Byd är ju uppdelat mellan Byd Dynasty och Byd Ocean i Kina. Det är 2 olika divisioner som står för olika designspråk. Detta är ju då Byd Dynasty som ska då stå för lite mer klassiska kinesiska, medan Ocean står för de här sjödjuren, Sea Lion och Dolphin och allt vad det var. Och då är de mer strömlinjeformade. Jag tycker väl att just Byd Atto 3 kanske är den bydbilen som är mest generisk design. Den ser verkligen ut som en Kina-bil och det är ju också det som är syftet. I alla fall här i fronten. När det kommer till baken så är det väl lite så också, men ja, men jag tycker ändå den är väl helt okej. Lite häftigt med det här. Bromsljusen där uppe. Häftigt vet jag inte, men praktiskt i alla fall. Vi har en styck vindustorkare bak, vilket är ju alltid trevligt. Drivlina och batteri. Vi har 2 varianter. Framhjulsdrift 230 kW och så är det fyrhjulsdrift med 330 kW. Det är 5,5 sekunder respektive 3,9 sekunder 0-100. Så att det är ganska så pigg historia vi har att göra med. Båda varianterna har 75 kWh stort batteri. När det kommer till DC-laddning då är det 220 kW. Via 800 volt. Och det är ju ganska låg maxeffekt för att ladda med 800 volt. Och det betyder ju att vi har då ganska hög spänning med ganska låg strömstyrka utan att vinna så mycket. Vi laddar fortfarande då det här batteriet på 27 minuter. Det är ganska många minuter för ett 800 volt system. Det ger en medeleffekt på 130 kilowatt. Men här så är det bara 150 kilowatt, vilket gör att den kommer då troligtvis maxa just på 150 kilowatt. I normala fall så har ju laddare som har 150 kilowatt, det brukar vara 400 volts laddare, men i detta fallet så är detta faktiskt 800 volts laddare, vilket gör att bilen behöver inte spänningsomvandla, utan vi kommer då upp i max 150 kilowatt som dessa laddstationer helt enkelt har ett artificiellt tak på. Lite kuriosa då ligger alltså bilens spänning på 560, vilket ju är alltså väldigt lågt för att vara en så kallad 800 volts bil. Gränsen går någonstans mellan 500 och 550 skulle jag säga, på just om det är ett 400 volt system eller 800 volt system. Det är ju bara ett samlingsnamn då. Det som fattas då är ju att laddpunkten här kan bara ge en ampere på 234. Det vi hade behövt ha är 400 ampere för att nå de här 220 kilowatten. Men då så behöver vi alltså stolpar som är 200 kW plus. För att veta 400 volt, 800 volt. Så det här är ett undantag. Oftast så kan man säga så här. Är de 250 kW eller snabbare, då är det 800 volts kompatibilitet. Är det under det, då tenderar det till att vara 400 volt bara. Förutom Tesla som också i dagsläget i hela Sverige bara är 400 volt.
Vi saknar dessvärre någon knapp för att stänga av laddningen. Och det finns inte heller något sätt att stänga av laddningen inifrån bilen. Vilket betyder att vi får helt enkelt avbryta genom att trycka stopp. Och i många fall då så behöver jag blippa samma kort på terminalen eller hur jag nu har startat laddningen för att det ska fungera. I detta fallet så behövde jag inte det. Däremot så kan vi låsa upp 2 eller så gånger för att avbryta AC-laddningen temporärt. Hur mycket får vi plats med där bak då? 490 liter, och det är ju ungefär det vi har att jobba med för att vi kan inte göra så mycket mer ovanför hatthyllenivå. Vi har ett insynsskydd som inte går att gömma undan. Det går att ta bort om vi vill och slänga in i garaget. Vi har inget 12 volt. Däremot så har vi vehicle to load så vi kan dammsuga utan att behöva extra ström från huset. Eller vad vi nu behöver ström till. Och det som är smidigt är ju den här 4 fördelningshistorien. Vi har knappt någonting som vi kan lasta under till mer än vår däckkit och vehicle to load adapter. Fäller vi sätena, och det får vi nästan trycka ner dem där för det går inte att ta ner dem mer. Så fäller vi dem 2-1. Vi har ingen skidlucka alls tyvärr. Och det är inte särskilt platt heller. Däremot så är det smart med den här hållaren för säkerhetsbältena där. 1360 liter om vi fäller sätena. Vi får lasta in 530 kilo i bydd Atto 3. Vi har en frunk på 101 liter. Jag tror att jag fick med den sista. Och då får vi plats med 2 stycken laddkablar. En för offentlig laddning och en för hemmaladdning där då. Som passagerare i baksätet. Nu så sätter jag mig bakom mig själv. Om jag hade varit passagerare. Det får bli så här av filmtekniska skäl. Och jag har gått med utrymme för knäna. Vi har kurvantag, vi har 2 USB-C, en som laddar snabbt och en som laddar ännu snabbare. Vi har inte 3-zonsklimat. Det här panoramataket, behöver nog ha för jalusin och det kan man göra framifrån nu när solen skiner så mycket. Men vi ska se, jag har en näve upp. Jag är 1,86 och jag får plats jättebra här bak. Så det finns faktiskt ingenting att klaga på mer än att det är lite kort dyna i vanlig ordning. Men nej, verkligen ingenting att klaga på. Och lättförstådda ventilationsblåsor. Däremot om du har en riktigt större unge så kommer ju det här. Du kommer ju få klippa av de här linorna som finns här nere på dörren. Vi hoppar fram i framsätet. Ja, då har vi alltså en kinesisk kulturyttring här i interiörsmässigt. Vi kan ju börja med att peka ut det. Hela den här formen ska symbolisera någon drakform. Oklart om de här stora ventilationsutblåsen ska vara tänder eller klor eller någonting sådant, va? Oavsett det så är det faktiskt ganska så bra. Det är en av de bättre interiörsdetaljerna här i denna bilen. De här lite speciella handtagen som går över högtalaren. Det ska väl då vara drakens tassar, tror jag. Och så en klassiker. Bättre än så blir det inte. Annars så kretsar allting runt den här mittenskärmen med ett Google-system. Det tycker vi om. Vi har Google Maps. Det är härligt. Vi har en förarskärm som är ganska stor och härlig med och karta i mitten. Vi har rattknappar till det mesta. Så på vänstersidan så har vi allt som har med farthållare och distans att göra. Vi har 360-kameran. Vi har styrassistenten av och på. Och sen har vi så vi kan kolla lite i förarskärmen vad som händer på vänstersidan. På högersidan så är det allt som har med ljud att göra. Så volym upp och ner, ny låt och så vidare. Så det är liksom allt det vi behöver ha på bilen. Högersidans V-knapp, den enda faktiskt hela. Och vi vill ta bort kartan, inte ha den där. Vi har helt vanliga fönsterhissknappar och inställningar för sidobackspeglarna. Volym upp och ner. Vi har start-stopp. Det här är en bil som vi måste använda den för att bilen ska gå ner i vila. Auto-hold och sen de här olika körlägena som vi aldrig någonsin använder. Mugghållare, ett litet fack där.
Och till det så har vi en induktionsladdare. Och nu till det viktigaste, att köra Byd Atto 3. 1, 2. Och nu så har vi förflyttat oss till huvudstaden, bildligt och även bokstavligt, för jag är just nu i Södertälje. Vi kan, om vi så vill, flytta till mer abstrakta, om det där är Norge, ännu mer fjäll. Kan det vara San Francisco eller Asien? Ja, det spelar ingen roll. Det är ju vackert med den här bakgrunden, men det är ett problem med att ha hemskärmen på det här sättet. För detta är just hemskärmen. Det är hit vi kommer om vi trycker på hemmet. Det betyder att om vi är inne i Google Maps och vill köra någonstans, exempelvis vi vill till Malmö, vill man ju naturligtvis. Det här är ju för övrigt Google Maps. Det finns få upplevelser som är så trevliga att planera sin rutt och få koll på hur vi ska köra, hur vi ska ladda, hur vi ska stanna som Google Maps. Vi kan välja att ta hänsyn till våra förvalda laddstationer, då är det Circle K i detta fallet, eller inte. Ja, trevlig är den i alla fall, just på det sättet att det finns filter, den har superkoll på vad vi är och den lägger till de laddplatserna som den tycker vi behöver baserat på de filterna vi har. Men om jag sen nu då vill gå till och lyssna på min podd, då så har jag antingen att jag kan gå genväg till CarPlay genom att trycka där, eller att jag trycker då via appsystemet här då. Nu så kanske jag vill tillbaka till, för nu kör jag har valt min podcast, lyssnar på Elbilsveckan exempelvis. Då så kanske jag vill tillbaka till kartan, så jag har den snabbt och smidigt och enkelt. Ja, då kanske jag hade då velat trycka på hem. Men här är ju ingen karta, utan här är bara en stor bakgrund. Möjligtvis bra om vi saknar Stockholm då. Men det som hade varit att föredra var ju att kartan var hemskärmen. Det går visserligen att liksom backa tillbaka om vi trycker så. Och sen, då måste vi först vara i den och sen måste vi välja CarPlay och sen backa tillbaka. Då så kommer vi så. Men det finns inget sätt att växla mellan. Annars så har vi då lite widgets här nere. Om vi är hemma kan trycka igång det direkt där. Vi har lite annat och vi kan redigera den också. Vi kan dra ner så och då har vi våra överfartslarm, vi har linjeassistenten och vi har att den håller koll på om vi har ögonen på vägen. Det som jag gillar är att ni märkte att den drog sig tillbaka själv efter ett tag, och det är ett smidigt sätt. Det tycker jag att alla borde ta hänsyn till. Och strax så kommer den då, så ja, smidigt. Vi kan också trycka på, om vi är där så kan vi trycka på bilen. Och då får vi upp lite andra inställningar. Ventilationen, då är det fortfarande skärmen som gäller här. Och vi har lite direkt så som defrosten. Vi har inget parkeringsklimat. Men om vi inte stänger av bilen med start- och stoppknappen, då så håller bilen igång, tror jag, tills batteriet dör. Men då är även lamporna igång. Så då måste vi stänga av och tänka på att stänga av dem. Annars ser det ut som att bilen går typ på tomgång. Och det kan vi kanske göra där, ja. Så trycka av den helt enkelt. Inte glömma att sätta på den sen igen. Men det är lite fascinerande. Jag har aldrig varit med om en bil som liksom går att låsa och ändå är igång. Så skärm och allting är också igång då. Ser jättekonstigt ut. Vi har möjlighet, vill vi inte använda Apple CarPlay så har vi möjlighet att ladda hem appar. I alla fall i normalfall. Vi har YouTube. Normalfall så har vi YouTube. Man kan ju undra lite vad som har hänt, för att det ingår alltså 1 GB i månaden. Och
Så har vi lite koll på det. Det är ju visserligen snyggt och prydligt sådär, men data on off. Här har vi en viss förklaring till varför inte det fungerar. Men jag har ingen möjlighet att förändra det. Det här är ju någonting som inte... Jag tror om du köper bilen eller leasar eller liknande så har du inte det problemet. Men lite lustigt att det blev så här. Men det är liksom Googles system och det är ju trevligt. För då finns det ju nedladdningsbara appar som vi kallar det hem helt enkelt. Så systemet är inte jättetokigt. Det är bara det att det är synd att inte kartan är här på hemskärmen. Och med det sagt så är det dags att köra iväg. Backkameran är snabb och vi ser hyfsat bra. Däremot så kan jag säga direkt att bromsen, den är så här, den är direkt. Det finns liksom inget mellanläge. Så det blir okej. Ja. Körriktningsväljare framåt. Vi har inget enpedalsläge. Nu släpper jag gasen och vi rullar på. Vi rullar på i 15 km/h. Vi har regenerering hög nu. Så detta var den aggressiva regenereringen. Hallå. Vad händer? Vi kan trycka på den knappen där och ändra då till icke-aggressiv. Men jag vet inte om den ens existerar. Den här... om jag trycker på... det händer ingenting. Men vi kan se att den ändras här. Standard. High. Standard. High. Så fascinerande. Det som är den här bilens största bekymmer, det är att den inte har någon karaktär överhuvudtaget. Vi har liksom ingen känsla för bilen. Det är 4 hjul på vägen. Och när det är lite ojämnt, men då är den lite så här hård och stötig. Inte alls bekvämt att köra över några ojämnheter. Men i gengäld så är själva liksom, hållningen på bilen, den är så att den nästan hela tiden rör på sig lite. Så det är precis som att dämparna, de åker inte... men fjädringen är för hård och dämparna åker inte hålla emot. Och det gör att bilen är både hård och för mjuk på samma gång. För hård på det sättet då att när vi köper ojämnheter och lite små kanter som kommer upp och sådär. Men mjuk på det sättet att den alltid är lite i rörelse. Den sätter sig liksom aldrig riktigt. Och det märks på sådana här småvägar. Och det märks här på motorvägen. När vi ligger på motorväg så tenderar den att alltid vara liksom på väg åt något håll då. Annars så går det bra att köra motorvägstrafik. Det är hyfsat sköna stolar. Vi har ju ventilation på dem också. Där. Skönt. På denna i alla fall. Vi har en styrassistent som vi trycker igång ratten så. Och då blir det blå symbol i head-up-displayen. Jag skulle säga att den är inte riktigt av modellstandard. Först och främst så är den mjuk så att så vi kan styra lite utan att den avaktiveras. Så vi kan liksom det är en assistent mer än att den försöker ersätta oss. Men den är lite för mjuk. Så du har inte den här att du får lite extra respit när du försöker välja din rätt podd där. Eller någonting annat i menyn som vi tvingas göra under körning. Då är den inte riktigt där den håller så bra på vägen. Så den är lite för mjuk skulle jag säga. Den påminner lite om hur Kias fungerar. Att man vill att den är lite mer strikt. Det andra är att det tar ett bra tag innan den återaktiveras. Ska vi se, nu är det till och med så att nu kom den. Så det tar ett litet för långt tag innan den aktiveras och lite liksom för nära mitten. Annars kan andra göra så att de återaktiveras och sen så korrigerar den in den till mitten smidigt. Där är vi då inte med denna bilen.
Så allt som allt så kan vi konstatera att just BydAuto 3 har ju inte riktigt... Alltså alla nya utmanare, kinesiska utmanare, de har ju inte varumärket med sig. För att man är nya, för att vi gillar det europeiska i Europa. Precis som man i Kina gillar det kinesiska. Det går ju otroligt bra för BYD i Kina. För att man är ju trots allt världens största elbilstillverkare och man är en av världens största biltillverkare generellt sett. Men det varumärket har man inte med sig in hit. Och då så kunde man ju leverera på enorm körglädje exempelvis. Eller design eller någonting. Men det har man inte riktigt heller gjort med denna bilen. Sen finns det faktiskt byggbilar som jag tycker är ganska så snygga. Byggsil bland annat och några andra. Och lite av det också sett i Kina. Men BydAuto 3 är ganska så tråkig. Man levererar inte på komforten. Den är ganska så... Ja, den är sämre än oengagerad. Den är lite för stötig på sina håll. Man levererar liksom inte på körglädjen riktigt. Och då kommer ju det här att... Om man liksom inte har några värden. Om man liksom inte fyller bilen med några värden. Men då har man ju priset kvar. Och det är därför också sådana bilar som Tesla Model Y. Som ju kostar ungefär lika mycket. Även om det inte är samma bilklass men lite större. Det kan vara en nackdel ibland, det kan vara en fördel ibland. Men som inte heller är sådär, har så här superköregenskaper och så. Nu pratar jag alltså om den bakhjulsdrivna standardvarianten. Som har de lägre priserna. Ja, men du får mer. Du får lite bättre köregenskaper än vad du får i denna bilen för samma pris. Men mycket större då och mer genomtänkt system. Däremot så är det viktigt att poängtera då att styrassistenten i denna bilen fungerar ju mycket bättre än i en Tesla. För i en Tesla så fungerar de inte längre. De har ju förstört styrassistenten där till förmån för kommande FSD då. Ljudet som ni hör. Ställa, fokusera på körningen. Jag tyckte faktiskt att jag kollar framåt. Eller jag kollar i och för sig i kameran. Men ja. Det är okej. Det är inga störiga ljud eller så som det kan vara vissa kinesiska bilar. Alltså jag tycker den är helt okej. Dock ska sägas att ibland så om den varnar till exempel för överfart eller någonting och du blinkar samtidigt, då är det inte alltid blinkesljudet hörs. Det är precis som att den inte alltid kan ha två ljud samtidigt. Där har vi BydAuto 3 Evo. Ja, det är ju någonting med den här bilen som känner att vi skulle behöva ha ett ganska billigt pris. Den framhjulsdrivna börjar på 495 000 ungefär. Och det enda vi kan välja till är då kulören. Om vi tar den fyrhjulsdrivna så är det 525 000, samma sak där. Kulören och dragkrok också ska sägas. Och jag tror att det priset är lite för högt jämfört med även om Volvo EX40, Skoda Enyaq, ja till och med Kia EV3 som visserligen är lite mindre, kostar något mer, så är det ändå någonting med den här som gör att jag tror att man behöver prisa in sig faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Så att det behövs nog ganska så aggressiva privatleasingkampanjer. 6 års garanti är ju helt okej. Det är till och med bra. Det är service varannat år på den. Så där fungerar det ju. Men ja, vi ska gå och jämföra priserna mot övriga konkurrenter i en annan video. Så sitt och prenumerera om du inte redan gör det. Ge en tumme upp så hörs vi och syns vi. Och där kommer en lastbil. Hej!